Det blir bara en liten snabb video på Volvo 240 idag. Jag har kopplat in elen i 240 här och för säkerhets skull kopplat in mig på en 30 amperes säkring. Så det är därför det ser ut som det gör här. Här har vi hel halvljusrelät och där har vi strömplinten plus polen där då. Originalgårdkabel inkopplad. Och jag ska visa er vidare lite här. Ja, jag kopplade in batteriet och det gjorde jag efter att jag kollat att det låg på Omega Ohm innan jag kopplade in det då. Så jag börjar med att gå in i bilen och kolla om QP-belysningen ville fungera. Och det ville den ju. Men den fungerar ju då inte när man öppnar dörren. Men det beror ju på att dörrkontakten eller kablaget som har med den att göra inte är som det ska, men det är ingen större fara. Sen har jag gått vidare här och kollat. Jag tar läge 2 på tändningen. Bland det första jag kollade var om fläkten funkar, för det är ju väldigt väsentligt. Och det gör den. Och nu har jag en 30 ampere säkring. Och den går inte på grund av det. Den här har säkrat till 25 ampere. Efter det, nu när jag sitter i sätet här, så ska egentligen den här varningen blinka när jag har tändningen i läge 2. För jag har inte bältet på mig. Men det är lite random med det. Varningsblinkelsen som hör ihop med detta, alltså det här relät, och ja, det är kopplat på något sätt så att jag vet det från innan att det hänger samman här. Och jag hade lite problem här i början med att få den knappen till att fungera som den skulle, så att den kunde hålla på att blinka här för fullt. Även om allting var avslaget vad det gäller blinkers. Men, och den här kommer från en 90 som jag plockade från på skroten. Så den här knappen är, den behövde bara motioneras lite, så det här funkar. Och jag har varit ute och fått liv i blinkersen med, så det blinkar där ute. Indikeringen här, den blinkar på båda. Den högra är lite svag av någon anledning. Men den kanske också vaknar till liv lite mer. Jag tycker att den är redan lite ljusare, men det beror kanske på något annat. Om man drar handbromsen så indikerar den direkt. Och sen om vi blinkar vänster, så saknar den ju då de inkopplade blinkersarna längst framme. Men det blinkar både vänster och höger. Och den högra skärmblinkersen har lite halvfast sken. Så att det är något lite tokigt där. Men det är bara att gå vidare med det här sen. Och sen så har vi då halvljuset och helljusomkopplaren. Och det här verkar funka faktiskt. Jag ska gå in lite djupare, mer på djupet vad det gäller det här sen. Instrumentbelysningen, det är ju svårt att se dagsljus om den funkar eller ej. Det är också sånt som när det har stått så här länge att det kan bli väldigt dålig kontakt i en sån här vridreglage som vi har uppe. Så om jag slår av till nollan här på ljuset, och så funkar ljustutan också. Så det är fantastiskt. Jag tycker det verkar funka rätt bra faktiskt. Och sen har vi då stolsvärmarna. Och de lyser när knapparna är på. Fast det sitter ingen stol där, så det går ingen ström igenom där ute. Men det indikerar att det blir kontakt där i alla fall. Och de fungerar. Det är helt otroligt ju. Ja. Se om jag kan få liv i bältesvarnaren igen. Genom att sätta i bältet. För det sitter en kontakt här i. Så nu ser jag nu när bältet är i, så vill han börja varna för att bältet inte är på. Så där har vi det. Så det är inne i denna. Och det där är en grej som det kommer att rätta till sig. Det här relät det slår
Och egentligen skulle den lampan blinka, men antagligen så är själva lampan sönder då. Men bältesvarnaren är ju ingen besiktningsgrej. Men det är ju alltid kul att det funkar som det ska. Sen får vi inte glömma en annan viktig grej. Signalhornet. Ja, det var sista gången den funkade. Nej, det tror jag inte. Det beror nog bara på något annat här. Ska vi se. Jo, där gick säkringen faktiskt. För nu slocknade det här i... Så där gick säkringen. Antagligen med kortslutning i tutan. Jag har testat den många gånger innan, men ja, där ser man. Det är därför det är viktigt att ha en säkring inkopplad nu i början så här, så att man inte eldar upp någonting.